hol bröstkorgen och skuldrarna alldeles stilla. Kom igen. Inandning. Magen ut. Utandning. Magen in. Inandning. Magen. Några minuter dagligen. Sitt nu rak i ryggen och vi börjar med revbensandningen. Placera händerna med särade fingrar lätt och avspänt på revbenen med lillfingrarna på nedre steg och med tummarna lite bakåt mot ryggen. Andas in djupt och utvidga revbenen åt sidan som ett dragspel. Andas ut och pressa revbenen lätt ihop med hjälp av fingrarna. Håll skuldrorna och magen alldeles stilla. Om igen.